Nu kör vi. Du, vad fan är Oliver? Den ska inte vara på. Den kan vara på. Ja, det är fan inte sant. Jag måste pissa nu. Johan. Ja, eller hur? Ja. Ja, hon ska ta ronken. Nej, men du Johan, kan inte du komma ner? Doktorn sa att jag inte får bära tunga saker, så du kan hjälpa mig, eller? Nej, jag orkar. Hur långt du går? Nej, jag snackar med bollar för det liksom... Ja, det var den dummaste jag hörde i mitt liv. Nej, det är så jävla bra. Nej. Det är så kul att Bagge sa det till hon där ledan på, vad heter det, på ålderomsämnet. Fy fan, hon bara, vad fan snackar du? Herregud. Jag måste ta och pissa nu. Ingen vill komma och hjälpa mig. Jo, nästa gång. Jag kan hålla upp den om jag vad sa du? Jag kan hålla upp den om ja, Oliver kan göra det. Nicole är för svag. Hon orkar inte. Fuck you. Jag tror att hon har fått hålla upp den några gånger. Nej, hon har aldrig rört. Jag har kramp i min arm. Kramp? Har du kramp i din arm efter att du höll upp den senast? Mm. Nej, men jag är fortfarande oskuld, bara som jag. Nej, det är han inte. Jo, visst. Nej, det är han inte. Jag är oskuld. Du vet att det var en... sure, babe. Du vet att... Va? Ja, det har varit en penisprotes varje gång, va? Jaha. Det var en dildo som man har kämpat för det, hon sa att det var så liten så du vet, jag trädde in den lilla spindelvinkeln i penisprotesen så... så den är ju... Så nu tycker ni kolla att det är mycket skönare, eller vadå? Mm. Ärligt talat, gå och kissa Sebastian. Jag kan inte. Jo, men det är lika bra att du går, för nu börjar... Du kommer skratta så mycket så du kommer kissa på dig. Hey. Ja. Chubbs is here! Who's here? Du klarar ju ljudet av brandslangen när du väcker mig på natten. Brandslangen? Men så är det ju så att den är ju skittung. Och sen är det så att alltså det är sånt tryck. Johan, du har ju sett mina blåmärken på insidan av låren, eller hur? Nicole. Mm. Låter det som man trycker ner en brandslang i toaletten? Ja, eller? Det gör det. Han väcker mig på natten. Sen är ju så jävla klubbig då. PV. Sebbe. PV? Vad menar du med PV? Vad är PV? Så joinar du eller? Johan, men vad är PV? Ditt k***. Va? Men vad är passwordet? Lösenordet? Das password? 117. Och ni måste gå och pissa, så ni måste gå och pissa. Mm. Jävla katt, jag hörde! Jag hörde en katt! Mjau. Nej, en gud, jag måste vara gulligare. Mjau. Nej, för kort. Mjau. Dinosaurs remain. Det är ingen som styr katten. Åh, herregud. Förlåt. Hallå? Ska du joina mig, eller? Jag? Ja. Men då kommer en skrivsång. Någon ska komma med en handduk och torka av mig. Misstolkar för det här, jag har sett ditt fall. Aha! Va? Snackar du om? Vad snackar du om? Snackar du om? Fan, det sticks allt. Hörde ni det? Ja. Seriöst? Jag hade inte på mig headsetet, men ja, jag hörde ändå. Jag var ner till att pissa det. Ja. Vilket var sant eller? Jo, det är sant. Nej, sluta Nick. Jo, men det är sant. Sluta pissa på natten, vet du. Vi kan inte sova. Hon har beklagat sig för mig. Fan, är det pumpar överallt?
to protect our base. Kommer du? Ja, men liksom, på tal om annat. Ifall ni behöver måla om väggarna hemma så ställer jag gärna upp ju för specialist på det. Vilka färger? Ja, det är typ vitt kanske. Mamma vill måla om hela huset fint. Ja, fy fan, då krävs det mycket stifat. Eller man måste inte... Facebook där borta! Kan du säga något sånt där med din flickvän? Jag fattar inte heller. Du kan ju dra någonting så. Ja, det var jag. Man måste fejla många gånger för att veta om man är bra. Man måste fejla mycket för att lyckas. Ja, precis. Vad fan har hänt nu? Men då, Nicole, fattar du inte vad jag menar? Nästa månad tror jag körkort på idag. Hör inte vad du säger. Hör du mig? Mm. Fattar du inte vad jag menar? Lyssna på det inte. Ha? Fattar du inte vad jag menar? Nej. Jo, eller det beror på vad du menar. Vad du snackar om nu. Du snackar om någonting. Jo, det är det. Superlig. Sebbe är understimulerad. Ska du eller Johan ta hand om det? Johan. Fan, inte jag, Sebastian. Du kan ta den i egna händer. Ja, men har Lena hand igenom det lugnt till vänster och sånt? Mm. Eller, det är lugnt för Lena hand igenom till vänster. Blå. Du. Sebbe, saken är att det är lugnt för Lena hand igenom att vi vänstrar med någon annan. Sebbe. Men det, varför har du fått in din server? Vad långsamt du är. Den var ju jobbig, Nicole. Och jag, alltså jag hör dig knappt, du vet va? Håll käften, jag vill inte ens prata med dig. Jag hör inte. Jag hör inte honom heller. Så det är... Hur fan kan inte ni höra mig då? Erkänn bara. Du pratar erkänn bara, vi vill inte höra honom. Nej. Jag hör honom knappt. Men hur fan kan ni inte höra mig? Jag fan den uppkörde i... Håll käften nu. Jag tror att du ska... Vill håll sig där. Vi köper vapen först. Men jag är förvirrad nu, vad fan ska jag göra? Vart tog ljudet vägen? Vad vi ska göra? Vi ska gå och hänga oss. Men håll käften nu, vad nu hör ni mig? Ja. Inte såna skämt, tack. Nej, jag vet inte. Därför. Ja. Hör ni mig nu eller? Ja. Ja. Hoppas. Tyvärr. Hör ni mig? Nej. Jag funderar på om jag ska koppla in HDPVR:en i datorn. Jag kommer få stryka nu. Ska jag koppla in HDPVR:en? Vad gör du? Johan springer runt med två pistoler som Duke Nukem här, va? I got balls of steel. Nej, jag springer runt med shotgun. Nej, det är homo. Jag pallar inte koppla in den idag, jag kan ta det imorgon. Ja, vad fan nu? Käft med dig. Nicole, har du inget roligt att berätta? Ha? Har du inget roligt att berätta om mig? Nej. Är du gravid? Nej. Ska ni gifta er? Då. Nej. Ja, men den var ju tveksam när det var en graviditet. Jasså? Det var inte helt säkert. Nej. Nej. Det blev spritt från mig, jag skjuter i huvudet. Nu kommer de. Vad var det din lilla buksa? Jävla skit! Vad sa de? Shotgun är alltid grym! Ja, det är T-Rex i någonstans. Det finns T-Rex någonstans. Så det springer du och letar på den. Nej, det är lugnt. Säker? Ja. Kolla, jag gör det. Oliverto. Olivert och Carlos. Och din lillebrorsa. Du behöver vakta generatorn. Han ligger och sover. Alltså, du behöver vakta generatorn. Men väck honom då. Då pratar man om. Jag snackar dirty med honom. För att jag är understimulerad. Pedofil. Nej. Du vill att han ska störa i micken eller hur? Det är exakt det jag vill. Jag
Oliver, väck din lillebror chef, jag vill att han ska störa ner micken. Nästa månad kanske jag tar körkort. Fan vad digit. Det var smittigt. Tebbe, utryp gatorna. Och då kan jag åka till Göteborg mycket ofta. Då blir det billigare. Oh, fy fan vad vi ses då runt gavar ändå. Du måste vara så jävla äcklig var den här gången någonting så där. Nej, vad fan, det är sån circle jerk med Johan och Oliver, det är ju typ en dröm. Mm, jag fixar så att du får den drömmen du då slipper du snacka va? Vad sa du? Fixa så att du får det gjort då så att du slipper snacka. Ja, men Oliver får ju fixa körkort. Ja, fan till helvete blir jag av punkkulor. Glad du låter det då. Vad sa du? Så vad glad du låter det. Jag. Vadå, vem är glad? Du är glad. Jag är skitglad. För att det blir en circle jerk. Det är så svårt. Varför de springer efter som jävla efter gud. Chilla på vänta. Nej, jag får bli ute mot. Jag får bli ut hälften av det jag säger liksom. Har du börjat spela in den då? Ja. Nej, spelar du in? Nej, jag skämtar bara. Nej, det gör du säkert inte, för du spelar in allt jag säger och allt jag gör. Nej, du är inte alls. Är du en liten filmhora? Hä? Jag pratar med Sebbe. Vad sa du? Jag frågade om han var en filmhora. Vår filmhora? Ja. Hora i, om inte film. Någon kill. Johan, hur blir det en porrfilm jag skulle spela? Spelar du in allting som Nicole gör? Ja, till och med någon bajer och så. Nej, sluta. Ska du se videon eller ska du ha en hemlig kamera på toaletten när måste jag? Nej, det har fan inte. Visst. Nej. Han sitter och smygkollar nu. Ja. Han kollar på Nicole. Han kollar på Nicoles farsa. Nu gick du över gränsen så jävla grovt va? Jag kommer slå sönder den så jag lovar dig. Nej, det var kom upp. Nu gick du så långt över gränsen. Det var kom upp sådär. Ha? Det var kom upp. Du kom ner istället och åka två. Nej, jag orkar inte gå ner. Det är inte jobbigt, ni bor så jävla nära varandra. Ja, jag vet. Du vet inte alls. Nej, vi bor 5 mil ifrån varandra. Ja, delat på 100 000 typ. Jag bor 10 mil ifrån er. Nej. Fast jag bor lite närmare Nicole. Mm. Fast du har fortfarande 4 timmar att åka dit. Ja, men det är bara för busshelvete. Vänta bara tills jag har körkort så kan jag komma och chilla med er varje jävla helg. Ja, det är gott. Så kan Oliver vara här och ligga. Vi då ska jag krypa ner bredvid dig in i botten på matrummet. Du kan få en snopp i örat eller nånting. Ska jag ligga och tafsa på Sebbe i honom? Mitt huvud... Måste berätta det här. Jag vet inte, jag ska ta mig i raker i rånen för jag ser inte. Jo, känner ni någon av er? Jag fick tillstånd av Nicole för att tafsa på dig. Vad ska du veta, Sebbe? Johan. Jag har sepat Sebbe smitt. Ja, det är det. Vadå, hur separ den? Jag bara... Det är bara för svan. Ja, för att jag har blivit tyst. Jag hörde svårt att koncentrera. Nej, för det är bara... Du är homosexuell. Det finns ingenting jag vill ha. Vänta.